Fokus fokuskväll hos SIG Security stod jan olof Andersson, eller Joa, på scen tillsammans med Filip Kjellander. De båda har grundat säkerhetsföretaget PocketSafe. Många mindre företag har utmaningar när det kommer till insikt och resurser för att hantera information och IT-säkerhet. På vilket sätt kan man med mindre resurser hantera det på ett effektivt sätt utan att behöva riskera för mycket av säkerheten eller dra på sig mycket kostnader? Ja, det är det som Pocketsafe vill ta i tur med. Välkommen till ett avsnitt av it Jag heter Erik Salitis och här är ett avsnitt som vi gör tillsammans med SIG Security. Och vi har med oss jan olof Andersson. Välkommen! Tack så mycket! Tyvärr kunde Filip Kjellander inte vara med, men du har ju koll på allting, eller hur? Ja, jag ska försöka det och kunna svara på era frågor efter bästa förmåga. Mm. Varför grundade ni företaget Pocketsafe? Jo, vi har ju sett på, på marknaden att det görs ju en hel del åtgärder gentemot kommuner, och regioner och myndigheter. Men den stora delen av det som håller upp våra samhällen idag är ju småföretagare. Just det. Och småföretagarna får ju ingen hjälp med det de behöver. Så det var egentligen grunden till det. Här. Hur ska en småföretagare förstå? Och det här är ju brett i säkerhet, det är ju inte bara cybersäkerhet, utan det är ju även hur man skyddar sin egendom, hur man skyddar sina medarbetare och säkerhetsjuridik och annat. Just det. Ni har tagit fram några exempel på just sådana här småföretagare, personporträtt. Ja. Typisk liten företagare. Ska vi ta en titt på dem? Det kan vi göra. Jättespännande. Ja, vi har Emma Andersson, 35, som har företaget Eko Delikatesser AB med fem anställda. Vad har hon för utmaningar? Jo, det är fem anställda, som vi sa, ett litet företag och nyligen startat. Och, eh, om vi börjar på första biten så är det ju ändå resurserna. Fem anställda, hur ska de liksom kunna få till sitt säkerhetsarbete och förstå vad man vill göra? De har ju också begränsade budgetar för att kunna jobba med säkerhet. Då. Sen är det ju också så att de eh, ska ju konkurrera med större drakar på marknaden för att få in sina produkter. Det är ju också en utmaning i det här. Och Sen är det ju ändå så att Emma har ju förstått att hon har känslig information att hantera. Hon vill ju också ha med sin online-shop där hon är på internet och så vidare, och ser att det finns ett antal risker och utmaningar med det. Då. Så det är väl hennes utmaningar. Målen hon har, är ju att företaget ska växa. Hon vill ju också jobba hållbart, som alla verksamheter vill göra. Och sen i så vill hon ju ha en trygghet i förhållande till sina kunder, att de har en bra köpinlevelse och så vidare. I de här utvecklingsområdena hon ser då, kopplat till sin verksamhet, är ju att, att hon vill väx växla upp i den digitala eh, delen. För alltså, mm. Det är ju ett sätt liksom, att kunna sprida produkter utan, liksom, och få det brett över hela Sverige. Då, och sen vidare ut i Europa, självklart. Hon ser ju också att, att det är viktigt att hon skyddar, skyddar sin person, sina personuppgifter, sina kunddata och sin affärsinformation då, med de planer hon har liksom, att företaget ska växa. Och sen är det ju att bli mer och mer effektiv då i lagerhantering och marknadsföring. Så det är väl Emmas lilla dilemma och profil liksom. Just det, vi har en till person. Tre år äldre, Anna Persson, som är säkerhetssamordnare i en medelstor kommun. Då tar vi utmaningarna för henne då. Ja, det är också så att är man i en kommun, då vet ju alla att en kommun har ju massor med olika typer av verksamheter. Så det är en mångfald uppgifter som är, där det finns då säkerhetsutmaningar i som hon måste kunna hantera och där man måste kunna jobba på ett flexibelt sätt och nå många delar i organisationen. Sen är det ju att få ut kommunikationen om vad som kan hända och vad man behöver göra i olika situationer. Och som vi vet så är ju nästan alla, alla offentliga delar Satta för liksom hård press då, att man ska få pengarna att räcka till allt mm. man vill göra. Så det är väl de stora utmaningarna som, som hon har. Men, och sen har hon ju ett antal drömmar också och mål. Det är ju ändå att skapa en trygg kommun. Och, och där invånarna känner sig skyddade och informerade. Och kunna ha en bättre samverkan med de intressenter hon har i organisationen. Och sen även att invånarna ska känna en trygghet mm. med det säkerhetsarbetet man bedriver. Då. Vad har de för utvecklingsområden? Ja, alltså, utvecklingsområden tror jag att det är för, för dem allihopa här att, att eh, tänka liksom, hur ska vi få till säkerhetsarbetet och, att, och även kunna liksom presentera det till chefer och ledningar. Det har ju bägge två. Liksom. Nu är det, för sig är det ju lättare för, för Emma då, som är, hon är ju sig själv så hon kan ju prata med sig själv om hon vill fatta beslut. Men, men Anna då ska ju ändå ta det både i en tjänstemannadel och en politisk del och i organisationen. Just det. Vad är viktigast för Emma och Anna i respektive verksamheter och varför? Jag tror att de har ju ett antal värden att skydda i sina, i sina verksamheter. Det skiljer sig ju ur företagarperspektivet och från offentlig verksamhet. Om vi tar då Emma först så är det ju ändå alla de uppgifterna i en verksamhet som man har om sin affär. Det är viktigt. Mm. Och sen uppgiften om kunderna men också hennes strategiska planer. Alltså nu är det företag på fem anställda, men hon vill ju växa och, och, och vidga sin affär. Då. Och till det så har hon ju ändå datorer, nätverk hon har sin fysiska egendom. Sen är det ju också så att, som är för alla verksamheter, har de också gemensamt. Det är ju ändå det här goda ryktet som man vill ha liksom, på hur man gör sina affärer. Hur, hur sen har vi då anställda säkerhet, försäkringar, kundrelationer. och Sen ska man efterleva. då lagar och förordningar. Tittar vi på kommunen då och, och, och Anna, då tror jag är mer kopplat till invånarnas säkerhet, alltså medborgarnas säkerhet. är ju det som man jobbar för, att de ska ha det tryggt och säkert. Och de tillgångar man har inom, inom kommunen. Men det ligger också förtroendet som är viktigt. Och sen kommer då självklart informationen som man hanterar på många olika sätt i en kommun. Då. Sen har vi beredskap eller krishantering och de tjänsterna man gör där. Och här ligger ju också det här med ekonomi och efterlevnad självklart. Då. Så att det är väl de stora områdena som de har att jobba med och utmaningarna. Och hur skyddar de dem? Ja, det är ju, det är ju, det är ju så då att... det kan man se, det har man ju två olika utmaningar. att Ofta blir det ju för inom kommun. där måste man jobba genom andra. Det är en stor, alltså, även om det är en liten kommun så är det ju många som man ska få att gå i rätt riktning. Men Emma exempelvis, hon, hon kan ju styra sina fem medarbetare exakt vad man ska göra. Och där är det ju ändå att tänka på, som jag sa, att att säkerhetsarbetet i en verksamhet är ju inte bara cybersäkerhet. Det är ju även hur vi skyddar vår e egendom. Mm. Eh, hur, vi, hur vi skyddar våra medarbetare. För det kan, medarbetare kan ju bli utsatta på olika sätt beroende på vilken verksamhet jag, jag, jag bedriver. Då. Och där kan vi se exemplet då på, mot kommuner Där finns ju många eh, delar mm. som behöver skyddas. Då. Just det. Och sen är det ju de här bitarna som vi säger att om, det, om de här är de skyddsvärda egendomarna, alltså är verksamhet med, eh, medarbetare och sen information i de här tre bitarna. Då. Och Sen så har du då kopplat till det att det ska, man ska kunna sköta sin riskhantering, man ska kunna sköta sin incidenthantering, man ska kunna ha kontinuitetsskydd och sen ska man kunna liksom, eh, koppla till det här klara, hela det juridiska paketet som kommer mer och mer. Då. Just det. Och var är man mest sårbar och var är riskzonen så att säga? Jag tror idag är det ju ändå informations och cybersäkerhet som är den stora den drivkraften. Sen har vi ju självklart ett antal saker som ligger kopplat till det geopolitiska läget, terrorhotet som har höjts. Och så vidare. Så man, får, man får inte tappa bort de aspekterna också beroende på vilken verksamhet jag bedriver. Då. Mm. Och nu, vi har de här två typföretagen för ändå liksom att man ska kunna förstå liksom vad är skillnaderna och vad är bredden i det man behöver hantera för en liten organisation. då. Mm, just det, Sen har vi någonting som ni pratade om som var Sense of Urgency. Vad innebär ja. det? Alltså det? Sense of Urgency är ett sätt eh, som jag eh, alltid har jobbat med för att få en kommunikation till chefer och ledningar att kunna bygga upp sitt samtal kring för att liksom visa på vad är viktigt i vår organisation. Och det är egentligen fyra rubriker som jag, som jag alltid är runt där. Dels är det ju ändå hur man jobbar med sin teknikutveckling i verksamheten. Ja. Och hur man kopplar då informationssäkerhet där. Och I den första punkten ligger det ju också, det är inte bara Tekniken är digitalisering, men det är ju också så, hur, hur jobbar vi? Alltså, jobbar vi agilt? Jobbar vi med DevOps eh, som delar? Eh, jobbar vi tillitsbaserat? Vad, vad är det för arbetssätt vi har i vår mm. organisation som, som styr det här? Nästa punkt då, som är viktigt att förstå och jobba med det är ju också det, det regulatoriska trycket. Kallar vi för det. det ökar ju hela tiden. Det kommer nya, nya krav hela tiden. Vi har jobbat länge nu, i fem år, med GDPR. Nästa del som kommer att komma drabba många organisationer det är den nya NIS-regleringen som är ju ändå för samhällsviktig verksamhet för att få upp den allmänna cybersäkerhetsnivån då. Gäller det för både Emma och Anna? Ja, efter nis exempel det gäller ju inte för, för, för Emma direkt. Men det, men det är ju också så att i, i det här hur hon växer i sin affär och vad är det då för delar som hon försörjer? som hon kan ju behöva liksom tänka på det här. Hon kan också leverera till organisationer som, som är beroende av detta. exempel skolor eller annat då, där hon levererar mat och så vidare till dem. Då. Just det. Eh, och sen, i, I det här så måste man ju också förstå liksom vilka andra regulatoriska krav man har beroende på vad är det är för bransch verksamhet jag, jag befinner mig i. så att Det är viktigt att förstå ändå mm. vilka lagar och förordningar som, som, som omfattar min verksamhet. Och, och sen tredje punkten som jag brukar prata om det är... ju ändå att och Det kommer ju egentligen från det nya egentligen med GDPR. Att, att ja, Där har ju tillsynsmyndigheterna fått lite muskler med att de kan utöva sanktioner och de kan liksom säga vad du får göra, inte göra, din verksamhet. Och det är också viktigt att man, att man hänger med där. Och Det kommer komma mer och mer sånt då med de andra regleringarna också. Att, att tillsynsmyndigheter tittar på din verksamhet. Säkerhetsskyddet, om man omfattas av det är en verksamhet också. Och Den sista punkten, den fjärde punkten, är ju då att man har en insikt i hotbilden. Och där tycker jag Alltid prata om, och det har jag märkt också när man läser i media och annat, att man, har, att man kladdar ihop det här. Hot är ju alla tänkbara händelser som kan mm. inträffa. Hotbilden, det är ju en, en, där vi också har en angripare som har en avsikt att göra någonting mot verksamheten. Och Sen har du tredje biten, som är risken mot företaget. Då gör man ju bedömning på sannolikhet och konsekvens i förhållande till min verksamhet. Hur sannolikt är det att det här inträffar? Vad blir konsekvensen i min verksamhet? Då Och då är det viktigt ändå att vi, att vi följer med och tittar. Och det kan man titta på de här två. Då, liksom att de har ju olika hotbilder i de här verksamheterna. På vilket sätt man kan bli utsatt, hur man exponerar sig och så vidare. Då. Så det är viktigt ändå att man... Att man förstår vad man kan bli utsatt för och mm. att man då även i det kopplat kan ha då en, både en incident och kontinuitetshantering som är vettig. Just det. Det är lite ostadigt på olika håll. Politiskt, ekonomiskt, socialt, teknologiskt och ja, bredare användare av AI ställer ju till en del av miljön och juridiken. Vad finns det att säga om det? Jag tror att Det är en utmaning för, för mindre organisationer att, att förstå och hänga med i, i alla de här olika aspekterna. Och det är ju därför vi ser det som en viktig del i, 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 i också. Att, att utgångspunkten är ju ändå, om vi ska kunna ändra beteenden och, och stå emot de saker som är i verksamhet och då måste vi ha kunskap. Har vi inte kunskap då kommer vi inte heller kunna liksom ändra vår intention till att skydda oss, exempelvis. Och Jag tror också oftast är det väl så att det måste drabba en först men så måste hända någonting först för att man ska liksom kunna ta, ta till sig det här. Och Det är, tror jag är speciellt viktigt för mindre organisationer som inte har de här resurserna. Större företag har ju ofta säkerhetsmänniskorna som är med i projekten i de initiativ och aktiviteter man gör från början och ställer fram de kraven som man ska ha för det och så vidare. Så det gäller ju att vara med Eh, och, och ha en grundläggande förståelse för kopplat till det jag håller på med. Vad är det för krav? Vad är det som kommer bakom hörnet? där också Om vi tar oss tillbaka till Emma som importerar delikatesser och andra på kommunen. Hur påverkas de av allt det här? Ja, men jag tror att det som, som vi sa då... att eh, Det finns ju faktiskt en allmän hotbild idag mot alla verksamheter som finns där ute. där är det ju också så att Om vi tittar på cybersäkerhetsområdet speciellt, då, så är det ju ändå så att Även om jag inte är i, i mål, alltså jag har inte fokus egentligen för den, det angreppet man gör. Men jag hamnar i trålen. Jag brukar säga det här, att, tänk dig här på Nordsjön. De här stora trålarna som ligger där och ska fånga torsk. Men de får ju massor med annan fisk också i det här. Och gamla bildäck och sånt. Och gamla bildäck och plast och allt vad det är de drar upp för det. Så de får ju massa annat i fångsten som de kastar ut. Och lite grann mm. är det ju här också, att de här typen av verksamhet kan ju drabbas av sådana aktiviteter där man testar en nations förmåga att skydda sig eller man testar mm. en organisations förmåga att skydda sig. och Då kan man bara åka med och drabbas av det här. Det. Och, och då är det ju väldigt svårt för en sån här mindre organisation också att ha den här förmågan att kunna hantera händelsen när den inträffar också. Och hur ska då Emma och Anna veta allting de behöver vi veta? Ja, och det är ju det att det kommer de ju inte göra om de inte har något systematiskt sätt att få reda på det här. Exempelvis som Pockesafe då. Där vi, en viktig del i Pockesafe är ändå att vi genom att skriva artiklar inom alla de här säkerhetsområdena gentemot medarbetare, mot egendom, gentemot info, hur man skyddar information och de andra man säger, processerna som man behöver för sitt säkerhetsarbete. Där vi hela tiden liksom det är det här örat mot rälsen och skriver om det då som är viktigt. Att, att tänka på höga vattenflöden var nu i somras exempelvis. Eller när terrornivån höjdes. Jag alla, tror alla personer tänkte så här. Men vad är det man menar konkret? Vad är det konkret jag ska göra? Och då försöker vi omsätta det. Om jag är en liten företagare eller om jag är företagare. Hur ska jag tänka då? Vilka åtgärder ska jag vidta? Ni fungerar som någon form av konsulter till dem? Ja, man kan säga att vi är ett filter. Vi är den som ger dem den här informationen som de behöver för sin verksamhet. En annan del i det är också att vi är den här plattformen, vi kommer kanske prata mer om pockey sen, men vi är den här plattformen som gör att de kan ställa frågor till oss i plattformen direkt. Det, och om de behöver råd, tänk de här läkemedels, eller de här sjukvårdstjänsterna som finns där man kan liksom ringa upp en doktor på internet och få en, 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 en rekommendation på vad jag behöver göra eller att man remitterar vidare. Mm. På samma sätt gör vi i pokersafe och i vår plattform. Ja, ja, men låt oss prata lite grann om cyberhoten så som de ser ut. Mm. De vanligaste cyberattackerna då. Phishing, ransomware, DDoS. Vad har du att berätta? Ja, man, man kan säga så att det är väl, det är väl eh, händelser idag som alla organisationer måste ha ett skydd emot. Mm. Och då kan man tänka sig, om vi tar det, vi kan, man kan starta vid Emma exempelvis, att har hon förståelse när hon pratar om hur hon ska jobba med sin, sin IT och så vidare, att hon måste ha skydd mot de här funktionerna. Jag menar, hon har en e-handelssajt exempelvis, och då kan ju den vara jätteviktig för henne, att den är uppe, att den inte utsätts för en DDoS-attack exempelvis. Då. Så jag tror att det är det som, som ligger i att få vägledning i vad är det är för fem hot eller tio hot som du i din organisation måste faktiskt införa säkerhetsåtgärder för att kunna kompensera dig emot. Det finns ingen som talar om det för företagarna på, på ett systematiskt och strukturerat sätt. Då. Och kanske även släpper fram då guider för vad jag, vad är det jag behöver göra då för att få en viss mm. motståndsförmåga i det här. Ja, vi känner ju till de flesta stora organisationer och hur de arbetar med det här. Men vilka säkerhetsutmaningar står Emma och Anna inför här? Jag tror att starten är ju ändå liksom att att veta vad man ska göra, tror jag. Dels kan man säga veta vad det är som händer där ute och sen veta vad man ska göra. Och sen ha en vän. Det är det som safe ja. är. Att ha en vän man kan ringa till och fråga när det dyker upp problem eller man får störningar. och Förhoppningsvis är det ju också att, att de här bägge två ska kunna vara liksom lite proaktiva i sitt tänk. Då, att, att, att faktiskt tänka saker innan de har inträffat för att mm. sen då införa säkerhetsåtgärder för att hantera det. Då. Låt oss titta lite grann på deras behov. då. Hur gör de när någonting väl händer? Ja, där tror jag också att där är det ju ändå... Eh, om, om, om man inte har något stöd, vad är det man gör då? då får man ju, eh, och det finns ju faktiskt ingen, det finns ju ingen organisation direkt eh, som, som kan stötta dem i, i, i det här arbetet. Då. Eh, och då blir det ju ändå så att då får, kommer de kommer väl googla runt. Eh, har, har de då kan man alltid via Pockeysafe ta kontakt med en specialist som direkt kan rådge. Vad är det du behöver göra? då? Just det. Koll på tillgångar och sånt där måste de ju ha också. Ja, och det, och det är ju det som är när vi, när vi ombordar dem i den här plattformen då så hjälper vi dem liksom att föra den dialogen. Vad är det för tillgångar som du har i din verksamhet som är då skyddsvärda som du behöver sedan koppla årsaktiviteter mot? Men om vi tar exempel då som en, en viktig sak och som har hänt mycket tycker jag nu under september och oktober månad, det är ju de här ser du aktiviteten som var kopplad till Apple. Att, de, att du var tvungen att snabbt uppdatera din, ditt operativsystem exempelvis. Bara sådana grundläggande delar har ju oftast inte en företagare klart för sig att man måste göra. Du måste, liksom, du måste göra det. Du måste, liksom, du måste bygga in det som rutiner i din verksamhet för att, för att du inte ska vara sårbar. Då. Ni har något som kallas för en anslagstavla. Vad är det? Ja, det är ju det, är ju det att, man kan säga att vi har ju då senaste nytt kan man säga där vi, där vi informerar de kunderna som är i plattformen om vad är det som händer där ute. Vad är det man behöver se upp emot och, och vara lite snabb där med den informationen ut i dem. Och anslagstavlan är ju också att att mer information är kopplat till exempel till det arbetsställe man har. Om man är en verksamhet som är på flera fysiska arbetsställen. Då är det också så att man behöver information om vad är det jag gör på just det arbetsstället. De lapparna som vi har exempelvis. Ja, men går, det, går någonting sönder, vem är det man ringer? Om, mm. om man, en ruta går sönder, vem är det man ringer då för att få den bytt? Om låset inte funkar till inpasseringen, vem är det man ringer då? Alla de här uppgifterna som är grundläggande. Om man ska göra en utrymning från den här, var utrymmer jag någonstans? Det är, mm. det är det som är anslagstavlan. Då. Just det. Och Ni har lite grann örat moderälsen när ni bygger den där. Ja, yeah, vi har örat mot För att ge exempel till företagen. Vad är det för typisk information du behöver ha på den här anslagstavlan då för att snabbt kunna ge information till alla dina medarbetare? Då? Ja, det var cyberhoten. Låt oss ta en titt på säkerhetsarbetet. Mm. Ja, hur ser det ut, Så kan ni? Ja, säkerhetsarbetet tror jag idag det är ju det som är... Att man måste få igång ett grundläggande tänk där, att, att vilka är mina tillgångar? På vilket sätt ska jag skydda dem? Och, och Sen kommer ju andra bitar i det också som är speciellt viktigt för Emma. Också. Vilket försäkringsskydd har jag? Eh, och I det försäkringsskyddet, fall, fall nu de här stora sakerna inträffar, har jag då ett, ett ekonomiskt skydd som, där jag liksom kan fortsätta min verksamhet om någonting inträffar? Så de bitarna är vi också på liksom i, i den här plattformen när vi liksom ska skapa skyddet till, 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 till organisationerna. Då. Och Hur ska man hantera legala krav? Ja, och legala krav har vi också med som är en del då, i plattformen, kallar det för säkerhetsjuridik. Då. Men där ger vi ju tips och tricks till, till vad man ska tänka på, exempelvis GDPR. Alltså vad, är, vad är det för saker som småföretagaren behöver göra då för att ha, ha koll på de här riskerna som ligger kopplat till det. Så igen då, att, man, att det ska vara lätt att göra rätt eller svårt att göra fel. Liksom. Det är det som vi har i vår ambition kopplat till det här. Och samma sak när det gäller incidenter och kriser? Ja, och är det också så i plattformen så finns det då en, en röd knapp man kan trycka på om man vill rapportera en incident som medarbetare. Och då går den incidenten till den som man utser som säkerhetsansvarig. Och den säkerhetsansvariga tar ju upp den här incidenten och börjar jobba med den för att se då vilka åtgärder behöver vi behöver vidta i vår verksamhet. Och hur ska Emma och Anna då göra då? Ja, det är ju ändå så att de behöver ju faktiskt bestämma i organisationen. Vem, alltså att man ska rapportera incidenter exempelvis och vem det är då som, som ska hantera de här. För att det är också viktigt det här att, att få den här dokumentationen i vad är det vi har gjort och vad är det som har hänt. Så man kan titta bakåt för att titta framåt och, mm. och det är ju speciellt viktigt tycker jag i i Emmas fall, jag menar i kommunen där har man ju ändå en apparat. Men i Emmas fall liksom, när man vill utveckla sin affärsverksamhet. Att då måste man liksom kunna titta bakåt för att kunna fatta rätt beslut framåt. Då, så att man gör rätt investeringar och, och har med sig rätt säkerhetsnivå. Då. En reflektion jag gör är att mindre företag nog litar på tekniken. Men måste förhålla sig till juridiken. Mm. Och det är, det är ju det som är... Ofta kan man säga att man tror ju att vi köper en pryl, vi köper en teknisk pryl. Vi, vi köper ett antivirusprogram, så räcker det med det. Liksom. Mm. Utan att förstå liksom, vad är det den ska skydda då, egentligen, och, och i, i vilket sammanhang. och Vad är det vi vill uppnå? Vad är det för värde vi vill skapa, skapa med den? Då. Därför är det så liksom viktigt att veta vad är det som, vad är det för legala eller vad är det för behov då, som styr den här installationen. Jag tror i och för sig att många gånger, de här hoten vi pratade om tidigare att det är kanske ändå så att det är viktigt att man talar om för att bara ska ha, ha en, en, en funktion för det. det spelar, de behöver inte veta allting som ligger bakom varför och så vidare. Man fattar idag liksom att ja, jag måste låsa min, min, min fysiska dörr annars kan jag bli utsatt för, för inbrott. Och samma sak måste man göra in, inom IT. Då. Ja, man kan ju ta ett exempel. Den här delikatessfirman, då, de tar betalt och då står de under PCI mm. Men de själva kanske inte riktigt vet hur transaktionerna funkar om de använder en stor spelare av typ Klarna. Nej, och då är det ju ändå så att då måste de ju förstå vilka krav som ställs på dem utifrån det regelverket och det gör de ju oftast inte. Och där är det ju kanske också så att Ja, eh, att den, den motparten, alltså den, den, den här, som avvecklar de här betalningarna, måste också vara tydlig gentemot Emma. Vilka krav ställer på dig och eh, dina funktioner? Så hon kanske också har kortläsare i, i butiken om man kommer direkt och köper från lagret, exempel, som det går då. Mm. Vad är det som gäller då? Hur hanterar jag de här enheterna och så vidare? Säkerhetsprocessen som ledstång pratar om. Ja, och det är ju det ändå att, men när vi pratar om säkerhetsprocessen så är det ju ändå så att vi ska ju ha ett säkerhetsarbete som gör att vi inte drabbas av allvarliga störningar och drabbas vi av allvarliga störningar så måste vi kunna hantera dem för att för att man ska få till det. Då, det både förebyggande arbetet och skadestående arbetet så måste jag ha koll och förstå. Jag måste förstå. Vad är det för krav som ställs på mig? Vilka risker finns det i min verksamhet? Hur gör andra i den här branschen? Jag är, är i självklart och nästa bit, då kan jag fatta beslut om vilken nivå vill jag lägga mitt säkerhetsarbete på? Hur mycket ska jag dra på här för att det här ska vara säkert. Hur mycket kan jag ta ut av den här utvecklingen för Emma men även för Anna liksom, som har också begränsat med ekonomiska resurser. Hur, hur ska jag liksom navigera i det? Hur mycket pengar jag kan lägga på säkerhetsarbetet. Då? Och sen så ska jag ju göra mitt säkerhetsarbete. Och sen måste jag alltid ha en förmåga. Även det lilla företaget måste ha en förmåga att förstå vad är det jag gör om någonting inträffar? Vad får jag hjälp då? i det här? Om det är en IT-händelse, exempelvis, vem får mm. jag hjälp av där? Om jag drabbas av en fysisk händelse, är det försäkringsbolaget som kliver in och hjälper mig? Och vilken hjälp får jag via min försäkring i så fall? Det måste man mm. ha förståelse för. För Jag tror många blir överraskade den dagen någonting inträffar, där man ser att det var inte alls så som jag trodde att det skulle vara. Vi kan titta lite grann på koncept. Vi tar några koncept och ser om de behövs för Anna och Emma. Mm. Om, vi, om vi börjar på något sätt ändå också konceptuellt och ser om vi tittar på något flöde på vad är det som styr då nivån på det skyddet som de bägge behöver så är det ju affärsmålen i Emmas fall mm. eller uppdraget då i kommunens fall. Men det är också det vi vill göra med vår digitalisering, vår IT. Men det är också hur legala krav och avtal och den etik och moral, alltså hur vill man bli upplevd kopplat till de här frågorna i verksamheten? Och när man vet det då, då kan man gå in sen och, och göra analyser. Då gör man riskanalyser, man gör affärsbrunnsanalyser, man gör säkerhetsanalyser. Man tar fram det, de styrande dokument man behöver. Man tar diskussioner om vilken organisation behöver vi och vilken kompetens behöver jag? Och, och sen då, vilka säkerhetsåtgärder behöver jag införa i min verksamhet? Och sen sa jag att man bör alltid ha ett kontinuitetsskydd. Det är ju vadet då. Det är vadet som man behöver skapa. Men sen måste man ju trycka ner det i huret. Att att göra det du sa om teknisk realisering mm. exempelvis. Vad är det för skyddsmekanismer jag behöver införa i det? Vilka skyddsmekanismer behöver jag införa för att skydda min egendom eh, med lås och larm och brandskydd och så vidare? Och sen inför jag de här lösningarna och sen så måste jag ju faktiskt kontrollera och verifiera att de här är på plats. Det är ett koncept kan man säga där man fortlöpande jobbar med det här då. och försöker uppnå då ständig förbättring. Så det är, ett, det är ett koncept som de bägge två kan förhålla sig till i det här. Ett annat är ju ändå som så, så mycket diskussioner är kring där Vi har fått mycket frågor och säger så här, men Johan, det här med ledningssystem och ISO 27001 och så vidare. Kan man göra det för, för exempelvis kan Emma göra det? Mm. Och, och där är det ju ändå så att de här standarderna då för att hur man inför informationssäkerhet i en organisation som du kan bredda upp egentligen till hela säkerhetsarbetet. De är ju gjorda så att de ska vara anpassade till organisationens förutsättningar. Mm. Så man ska ju föra en dialog där om vad är det jag behöver i min verksamhet utifrån den här strukturen som standarden skapar för att liksom resonera mig fram då till, till vilken säkerhet jag behöver och sen vilka säkerhetsåtgärder. Och där är det ju ändå så att ledningssystem för informationssäkerhet som man skulle kunna säga då att ledningssystem för mitt säkerhetsarbete skulle jag också kunna kalla det för i, i både Emmas och Annas fall här då för kommunen då. Och, och där är det ju ändå så att, att om man gör det, då får man en systematik i arbetet. Man, man får också liksom tips och råd på vilken nivå man bör lägga sig på. Mm. Så det, det är ett bra koncept att, ha liksom att föra resonemang kring. Och den organisation som, som jag känner till, som den minsta som, som, som har certifierat sin verksamhet, det var elva medarbetare. Just det, så det går fortfarande, även om du är liten? I... Att använda konceptet, ja, för att göra det här på. Vi pratade om LIS i 27001 sen har vi också det allmänt om kommunikation och beteendeförändringar. Ja och där är det ju ändå som jag inledde med att säga att jag tror att om man ska få till någon förändring i en organisation så så är det ju så att man måste börja exponera området och som jag sa tyvärr då för små företagare och små organisationer så måste det oftast hända någonting. Det har hänt någonting som gör att man blir intresserad av att skydda sin egendom, skydda sina medarbetare eller skydda sin, sin information. Då. Så att, och då kan man säga att händelsen skapar ett intresse som gör då att jag söker information om ja, men hur ska jag skydda mig i framtiden mot det här? Som gör sen då ner att jag får ändra min attityd till det här. Ja, men det här var ju viktigt och det är ju viktigt för, för, att, för min utveckling framåt i verksamheten som sen leder då till en beteendeförändring. Och det måste man ju förstå liksom i organisationen att det är en... Kulturen kommer ju inte till av sig själv, man måste jobba med det i verksamheten då för att få till den. Och vad av det här klarar Emma och Anna av när det gäller säkerhetsarbetet? Jag menar ju att, att har, de grund, har de lite grundläggande kunskap om säker, säkerhetsarbetet och vågar fråga, alltså vågar ta stöd av mm. någon, då kan man, kan man få den här hjälpen till att göra detta. Och det är det vi gör exempelvis genom PocketSafe. Dels är det så att vi har kompetensen, informationen till alla medarbetare i organisationen. Det vi också har då, som jag sa, att man kan skicka in frågor till... till är man säkerhetsansvarig så kan man skicka in frågor till Pocketsafe så kan vi svara på dem. Och Sen så kan man boka såna här rådgivningsmöten då, där man mer får mer kvalificerad hjälp av en specialist inom någon av de här områdena. Ja. ja, vi ska börja avrunda. Men Pocketsafe har ett erbjudande till alla Emma och Anna ute. Alltså småföretagare som behöver hjälp med säkerhet. Mm. Ett paket från er, vad är det? Ja, vi, har, vi, har, vi gjorde det under cybersäkerhetsmånaden, paketerade det här. Jag tror det är enklast också för, för alla lyssnarna. Att det enklaste är att skicka till info atpockeysafe.se så kan vi förklara mer i detalj på vad det här paketet är och vi hjälper gärna till också att sätta upp de här systemen i verksamheten ja. och så vidare. Men det, det här är en tjänst som, som är väldigt billig för en organisation. Det är det som vi tänker liksom, att, att, man, att det ska inte vara ett hinder för, för en liten organisation och mellanstor organisation att anskaffa Pockeysafe för att få det här stödet i sitt säkerhetsarbete. Då. Så att, skriv till oss på info.pockeysafe så kommer vi kunna hjälpa er med det. Då får jag tacka dig, Joa, och att du var med i IT-säkerhetspodden. Jag heter Erik Salitis och vi är tillbaka om en vecka.